God morgon, vilken morgonfrisyr. Detta är så och denna är så här. Oh my god. Jag ska inte göra något speciellt idag, det är söndag. Jag ska redigera. Jag ska sätta mig, jag ska äta nu. Oj jävlar vad mörkt det blev. Det är ganska mörkt ute idag också. Men jag ska sätta mig och äta nu. Jag ska på toa också för jag hör på att göra på mig. Så jag skulle bara in om och jag hade dragit ifrån mina som mörkläggningsgardinerna. På grund av en anledning igår. Och jag ska bara hämta min soffplatta egentligen. och sen ska jag käka ut i köket faktiskt idag. Annars brukar jag vilja sitta här inne och mysa och äta och se på på tvn. Soffplattan genom tvn. Men jag kör faktiskt. Det är lättare att liksom ha allting i köket. Jag kokar kaffe. Jag har grejerna framme och lite så. Så och sen vi går mot köket. Lär bli lite mörkt men. Och sen jag ska som sagt bara chilla idag. All in. Jag tänker inte träna idag. Det sparar jag till på tisdag faktiskt. Det är så här att jag har två träningsleggings kvar. Sen tvättar jag på söndag. Så jag måste. Om jag ska träna så får det vara vanliga leggings. Så är det lite så. Boring. Jag vet inte vad jag pratar om egentligen. men i alla fall. Jag ska. Jag bör nog träna faktiskt. Fan. Jag går inte ner nu. Nej. Då hade jag liksom. Inte börjat här och vlogga faktiskt. Jag är lite svullen i magen. Det kan vara maten från igår. Det var så gott. Men vi hörs senare. God kväll. Klockan är närmare 11. Jag har inte vloggat. Eller filmat, whatever. Mer än i morse vid 9. Så, men det har inte hänt något. Jag har tagit det lugnt. Det var en dag i söndag just så att jag har chillat men jag har slavat. Åh, förlåt, det kliar. Åh, det kliar jättemycket. Nej, men det har liksom inte hänt någonting. Jag har slavat med att äta. Om jag inte sätter tid på klockan. Antingen 2 timmar eller 2,5 timme. Gud, vad kliar av allt här. Ja, nej, så hon. Vad kommer härnäst? Men i alla fall, jag satte aldrig klockan. Och då får jag skylla mig själv. Verkligen skylla mig själv över att jag har slarvat med att äta. Helt enkelt. Men det blev tacos till kvällsmat. Det var hyfsat gott. Jag vet inte om det. Jag vet inte. Magen är lite så orolig. Så jag har tagit mig en sån samarin. Som bubbelgrej. Och min p-pilla. Men det ska väl stilla magen lite. Jag mår inte illa eller någonting sånt. Köttet var inte dåligt. Absolut inte. Och så för måste ha köttet varit dåligt. När jag har köpt det. Men det är ju, jag portionerar ju ut. Så jag borde ju känna av. Att det luktar konstigt. Men det gjorde det inte. Men magen kan vara orolig ändå. Jag har fått göra en planering inför morgon. Vad jag ska göra. Så jag gör det liksom. Sen när jag har gjort dem så suddar jag ut det. Istället för att bocka av. Så kan man göra en sån planering en gång till. Skitbra. Kanske behöver såna planeringar nu när jag är ledig under veckan. Vad jag ska göra. Ja, det lät faktiskt hyfsat. Jag målade mina naglar lite. Jag provade att göra sådana tippar. Men jag är inte nöjd. Så att jag kommer faktiskt måla dem helgröna. Faktiskt. Imorgon.
Och så ska jag prova det nya skimrande nagellacket imorgon. Så nu ska jag borsta tänderna. Lägga mig och försöka sova. Jag är skittrött så jag hoppas jag däckar direkt. Det hade varit så nice. Men i alla fall. Jag säger godnatt och sov gott. Dagen har varit bra. Jag har skrivit lite dagbok och lite så. Men jag ska avsluta nu. Nu ska jag avsluta. Vi ses imorgon. Godnatt och sov gott.